Tjena! Idag så tänkte jag vi skulle gå igenom hur man rengör ett sportofilter. Jag har köpt en sån här sats på Biltema. Det är inte sponsrat av Biltema, ingenting sånt va. Utan jag tyckte bara deras sätt var relativt bra. För det ingick ett rengöringsmedel och det ingår en filterolja som man ska använda. Jag ska demonstrera för er i den här videon hur jag gör när jag rengör ett sportofilter och vad som egentligen står i anvisningarna här, hur man ska göra och hur man ska använda oljan, för man ska inte använda för mycket olja, för det, då kan vi fördärva luftmassmätare och lite sådana grejer, och det vill vi inte. Så jag tycker vi sätter igång med det. Ja, och vad behöver man då? Man behöver en bunke. Så behöver man ett sportofilter. Jag kommer inte visa hur man plockar bort sportofilter, för det finns en video om det redan när jag tvättade luftmassmätaren. Och då visar jag också hur man sätter dit och plockar bort den så här. Så det tänker jag inte gå igenom idag. Däremot så är det så att jag ska använda bunken för att kunna sprida ut alltså själva rengöringsmedlet i det. Så nu sätter vi igång med det. Ja. Då har jag lagt ner filtret i bunken. Det här filtret är inte speciellt skitigt. Men jag ville bara demonstrera hur man ska göra. Och sen har vi då den här filterrengöringssprayen som jag visade innan. Och med den då så ska man spraya där luften kommer in. Alltså på utsidan av filtret. Och det är egentligen bara att spraya. Så det täcker hela filtret. Sen använder jag ju då bunkar på grund av att det är lättare att rotera filtret. Och har man då ett gammalt filter som är väldigt, väldigt skitigt, väldigt smutsigt, så ska man kolla så att även att själva den delen som sitter på själva luftmassmätaren, att den är hel och inte läcker eller sprickor i den. Och nu så sprayar jag ner hela filtret, så hela filtret blir indränkt i det här medlet. Så. Och sen då så låter jag detta verka i ett x antal minuter så att allting hinner sjunka in. Och sen ska man skölja ut detta på ett speciellt sätt. Jag ska visa hur man ska göra sen. Ja, och sen då för att tvätta rent det här filtret så ska du ha ljummet vatten. Och du ska spola det från insidan ut. Och det gäller bara att rotera det runt så här i spolande vatten tills allt medel har runnit ut. Så allt du sprayade på innan som är legat och verkat så ska rinna ut. Och det, och vad man gör så här är för egentligen för att man ska fördärva filtret. För du ska tvätta det från insidan och ut hela tiden, så bara rotera så här. Ja, och sen då, för att snabbare torka detta så har jag lagt lite hushållspapper i botten på bunken som jag har torkat av. Och sen lägger jag ner filtret i själva bunken så jag kan stå och torka i denna. Och sen byter jag pappret och vänder på filtret så jag får att allt vatten rinna ut. Man ska inte använda tryckluft eller något sånt när man förblåsar rent eller blåser torrade, för då risken fördärva själva porerna i själva filtret, utan det ska självtorka. Men för att snabba upp processen kan man använda papper, hushållspapper, för det suger åt sig fukten så att det liksom drar åt sig vattnet och i pappret, så byter man det oftare istället. Då blir det liksom att pappret drar åt sig vattnet i filtret och det torkar mycket mycket snabbare. När filtret väl har torkat och det är helt torrt efter ett x antal timmar,
Då använder man filteroljan, för att olja är ju filtret, så att ja, det är egentligen till för att alltså själv filtret ska ta upp mindre och mindre partiklar än i oljat. Och när man oljar detta filtret så behövs det inte så mycket så där olja, för man ska inte överdriva med detta, utan det räcker egentligen med att bara rotera på det och spraya lite grann. Så räcker. Mer än så ska du inte använda. Sen att vi har sprayat filtret så tar man återigen hushållspapper och lägger det i botten av bunken och ställer filtret i. Och sen efter det så torkar man av runt omkring här uppe på filtret, så att det inte blir liksom massa överflöd olja. Man tar väck det som överflöd. Det ska inte vara. Och sen när filtret är torkat sätter man tillbaka det. Låt det helst då torka över en natt eller ja, några timmar i alla fall, så att oljan hinner dra in sig i filtret. Det var allting jag hade idag. Tack så mycket för mig.